Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny video som Softis redan lagt ut. Detta är alltså min vinkel på Softis race, gott folk. Tänk nu på det så slipper ni fråga i kommentarerna varför ni redan har sett den här videon. Ja men god dag gott folk. Kolla! Oj. Det är folk här. Wow! Wow, wow, wow! Wow! Som ni har skrikit efter det här! Alltså, och köra med massa andra. Och det är nu våra skills kommer på prov här. Det låg något mitt framför mig där kan jag säga. Jaha. Ja, gud, folk har skrikit efter det här. Ja, verkligen. Alltså, totalt du skrikus. Oj! Softis. Akta dig för skip. Han laggar som fan. Ska vi... Ja, vi ska upp här. Ja. Tror jag. Förmodligen. Oh! Det var inte det jag trodde. Jag tvärnitade där. Ja, jag tänkte göra det. Jag tvärnitade där för jag trodde vi skulle... Jag blir så arg. Jag blir så arg. Jag trodde vi skulle upp där till höger, vilket man säkert skulle... Polas här! Vad fan hände där? Hampus sprängdes mitt framför mina ögon. Det jag. Ja. Vilket jädra hopp. Ja. Rapsy var det som hade gjort den här banan. Rapsy sved till by det, va? By the way. Ja. Nej, men vad fan! Vrid inte åt fel håll då, din äckliga lilla biljäkel. Jäkel. Ja. Så är det med det. Rätt smooth än så länge. GG Virgen, wow. Eller med för en gångs skull? Jaså? Jaja. Ja, det var ju inte så långt. 2 minuter point to point, va? Stenis är med. Ja. Stenis och Grenis. Vad gör du här? Inne hon krämer istället. Exakt! Här ska det inte vara. De spelar bara massa andra spel nu. Ingen Minecraft whatsoever, jag säger nej. Det. Ja, det är dålig stil. Åh. Får justera... Oj. Justera deras löner lite. Ja, du får gå ner från 5 diamanter i veckan till 2 sten. Ja, precis. Jävlar vad ni hoppar nära varandra där. Ja. Kan jag få snälla komma i kapp? Det är så jävla tråkigt att ligga här bak. Det är ketchup på i alla fall, tror jag. Förbannade vridbil. Skulle hålla på att vrida sig i onödan, du vet. Hopp! Wap! Det var nära att det failade helt där. Oj, oj, oj. Ja. Jag höll på att köra in i väggen istället för in i hålet. Ja, dit är vi alla på väg någon gång, tänkte jag säga. Ja, jo, det är faktiskt sant. Ska man... Ja, du ska upp där. Ska man hoppa långt dock? Det vet inte jag. Ingen aning. Nej. Folk åkte inte den här vägen. Nej. Folk åkte någon annan väg. Nej, jag tror att folk är där. Jo. Vart är du då? Jag är bakom dig nu för att jag... Jag körde inte som man skulle köra. Eller skulle och skulle. De andra körde inte som man skulle köra. Gick jag in på 3:e plats då? Ja, det gjorde du faktiskt. Det är helt mitt fel. Det är det. Ja. Det är det. Okay. Jag tar inte åt mig det alls. Jag tar det som en win. Jalla, jalla. Det betyder att vi ska skynda oss på här. Jalla, jalla. Det hette racet jalla eller var det bara så du sa? Nej, det hette det. Det hette det, okej. Okay. Ja, det står att man skulle snurra i rör. Speciellt röret som går uppåt. Ja, du gillar ju att snurra rör. Ah! Kom inte och säg att du inte gillar. Okej då. Just det är ingen. Du stängde av slip. Ja. Jag försökte slippa här på dig men. Ja, det går inte. Nu. Hej! Är men. Men vänta nu. Catcha på. Tänkte säga. Wow! Wow! Ah, jag snurrar. Vart ska jag? Jag vet inte. Ja, jag är ner. Aha. Det var lite svårt att se vart man skulle någonstans. Nej, sist. Jag vill putta ut Stenis. Jag gjorde en snabb snurrning i nedförsbacken där och ändå så brassar alla om mig. Ja. Oj, ja, svampish. Det... Någon där bakom. Men det Oj. Jag tappade många placeringar. Det är okej. Okay. Så stod att jag låg etta där ett tag. Ah. Det är ju fel. Ja, det kan du ju fet haja. Ja. Oh, hey, vad händer här? Oj. Oj, där skickar jag Vilmer. Vilmen. Jag skickar också någon. Och jävlar vad han tjänar på dock. Vilmer en. Var med flit. Jag förlorade på det. Det här var ju inte riktigt med flit kan jag tycka. Tro. Jag körde på någon där och så snurrade jag själv. Get up! God bana. Ja.
var det. Det var faktiskt det. Det var förra med, om jag får säga mitt. Ja, ja, absolut. Nu är det nu vi ska snurra, eller? Det tror jag inte. Nej, det tror jag inte. Det såg inte så värst högt ut. Oh! Snurra i röret. Det var någon som inte riktigt snurrade. Det var det, ja. Ja. Åh! Fan, det vart lite trångt där. Ja, varför har alla vita bilar? De går fortare. Just det var så det var, ja. Ja. De är omålade, färgen väger. Ja, just det. För det metall är vitt när det är omålat. Just det, så är det ju naturligtvis. Det vet ju alla. Ja. Åh. Alla som kan det här med metall. Med metall och färg, speciellt ja. Färg. Vart är röret som går uppåt? Borde det inte ja, vara mål snart? Tänker du det? Om det skulle vara... Örre Vilmer! Inte kom och hota du, rör du! 2,5 minut ungefär skulle racet ta och... ja... Det var det är mål här framme! Okej! Okay. Wow! Vad dåligt det gick för mig. Oh my god! Oj! Det här var... det här var hota! Jag pratar bara inte ska curb-boosta. Vilken jäkla raka! Du vann! Du skulle sett den alltså, my god! Någon åkte ut där, för jag var sjua hela vägen, men jag gick in som sexa. Nej! Jag kom tvåa! Du är... Skojar du? Du det är... Det stod att du vann. Du är inte snäll, softis. Du är inte snäll. Fast det hade jag inte med att göra den här gången heller. Jag måste kolla listan här. Fan också! Det är orimligt. Kom vi på samma tid då, eller? Det är det jag vill se. Nej, det gjorde vi inte heller. Men jäklar vad nära det var. 6000 delar. Fy fan, ja, det är helt sjukt. Jag är rätt säker på att det stod att du vann i alla fall. Ja, det gjorde jag inte. Ah! Det är ett sånt här race. Ett street race. Street race rock'n'roll. Var det samma rejskapare? Vrapsy. Ja. Ja. Oj. Det var inte riktigt mer. Körboostade du på den där lilla kanten? Ja, försökte jag då. Ja, jag håller med dig. Det var någon som kroppade. Ah, det är väldigt mycket folk i stan här. Ja. Det känns som jag skulle bli påkörd där. Är det ketchup på? Ja, gud. Svar ja. Ketchup på, ja gud. Ja, gud. Jag körde på varenda stolp och så fanns det. Ja. Kan man åka upp här, tror du? På väggen? Ja. Ja, tror jag. Åka kan runt väggen, stan. Ja, det var det. Upp på den där lilla uppfarten här. Ja. Nu är det någon som slipper med, det känns så där. Ja, det var 3 varv här. Det var väldigt kort race. 3 varvos, som vi brukar säga på spanska. Skyltar. Ja, gör det. Toksladd! Jag hör dig flera gånger där. Oj. Oj, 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 oj! Där tvärnitar jag kan säga. Fan, här skulle jag ha tagit en annan bil känner jag nu. En Krieger? Ja. Svänger för mycket? Ja, det är väldigt mycket svängar. It is. Wow, hej ho! Hej, hoppla, silver, go! Fan, nej! Lättade. Jag lättar din kurva här. Jag lättar fan överallt i alla de jävla kurvorna, ursäkta mig. Ja, så där säger man. Nej, gud! Nej, men gud! Ja! Jag åkte rätt in i en stoppskylt. Jag tänker igen på Sune Sommar när jag hörde. Man ligger på sjukhus och har brutit benet. Nej, hon körde över hans fot. Just det. Gud! Hon har fått. Det här är fan nästan som man måste se den filmen snart. Vad länge sedan nu? Ja, det var väldigt länge sedan. Alltså fy fan vad jag lättar i varenda jävla kurva! Eller inte ens i kurvorna på raka fucking sträck! Fel bil. Ja, men det är det ju visserligen också. Det var ju dumt att jag valde den här bilen när det var ett street race. Ja, det visste du då? Ja, det stod ju. Ah, jag läste inte. Nej. Det hette nummer 23, så att... I don't know. Jag lättar att ta mig fan på varenda litet jävla hopp. Jag kan säga också, valet av väg här är ju lite röv. Det är det. Snyggt. Snyggt. Fan. Han gjorde en liten 360 i kurvan. Gud, vad hände med den här bilen då? Hallå! Hallå, så? Jag vet inte vem jag skriker på. Det nej, inte jag heller.
sladden jag skrek på. Den sladden då, Campus, drog du handbromsen? Oh! Hej! Stolpar! Fan! Fy fan! Man kan ju inte bromsa heller, för att man är ju mer i luften än vad man är på backen. Jag snurrade runt som fan in i en stolpe och det var ingen som körde om mig. Nej. Så det var nice. Där, Hampus, var jag förut med. På totalt fel fucking ställe. GG. Nu ska jag bara lyckas hinna i fatton som är framför mig. Nej, va. Det tror jag blir jäkligt svårt på sista varvet. Bromsa då, din lilla skitbil! Hitbil. Och där kunde jag ha hållit stumt. Det gjorde jag inte. Nej, gjorde jag inte. Jag är feg. Oh! Ja. Hallå? Hallå, det... så. Känns som det catchar på mig fast jag är trea. Jag tror att det är catchup, fast inte på trean. Nej. Jag tyckte för en bråd sekund att jag såg en lama in-game här, men det är ju fel spel. Ja. Men vad fan! Vad gör bilen där? Käften. Jag vet faktiskt inte vad det gjorde. Nej, de gjorde en liten känguruhopp, du vet. Ja, kanske var en lama då. Lamahopp. Lama, lama. Känguru, känguru. Fan, att jag skulle köra in i den där. Det var ju jäkla dumt. Åh, tjola. Fan, tjola. Ja, vad spridda skurar det var på folk här. Jag skulle ha haft en bil som du har. Som du har? Som ettan och tvåan har. Ja. Som kommer att gå in som etta och tvåa också. Ja. Jag kommer inte i fatt! Fatt! Fasen! Fasen också. Här var en skylt. Stolpe menar jag. Hej, hej, stolpe. Jag hinner aldrig spectata dig, va? Nej. Nej. Går in i mål om 3, 2, 1. Bup! Oj. Tack, den fick jag med. Nej, men... Sweet, sweet, sweet. Varsågod. Vi ska köra i en jättestor ring, cirkel. Ja. Rundel. Varför står de och gasar? Ska man göra det? Nej, det tror jag inte. Nej. De är bara coola för att det inte går tuta. Jag tror jag fick boostbanda med vilken grej. I guts it. Sjuke, ja. Wow, hej! Hej, Silver. Var det du som var peta på mig? Jajamän. Petade på det. På det här också. Bakhjul. Ja, det gjorde du. Ja. Det är 10 varv här, det gick inte att välja mindre. Jag ska fan hålla ytterkant, tror jag. Asså? Så slipper jag folk. Det var inte bra, för då får jag ingen slip. Ah, jävlar, jag boostade in i väggen! Fan, gör du virvel? Jag boostade in i väggen. Virvel, hallå, hej! Hallå, hallå, hallå! Virvel, hallå, hallå, hallå! Snurra mig, så bara, nej. Nej! Det var inte jag, nej! Nej. Fan, 3 varv, det är 15 sekunder per jävlar, varv. Jag körde in i någon där. Sorry! Var det Stenis? Stenis och Grenis. Ja, just det. Stenis och Svampish. Jävlar, vad snabbt det går dock! Det går inte alls snabbt för mig här. Nej. Jag är näst sist efter jag blev snurrad där. Så det var ju snällt. Nej, gå bara runt, runt, runt. Jag gjorde det fatabla misstaget att ta ytterkant från början. Ja. Det var jävla dumt faktiskt, för nu får jag inte slippa någon mer. Nej. Fan. Jag kommer inte ifatt så jag får slipp på någon. Jävlar, du åkte in i väggen igen! Jag är fucking dum i huvudet! Du snikar in i kanten? Ja. Ja. Tänk att jag förstod det. Kan jag snälla få lite slip? Jag försöker hålla mig. Oh! Nej, nu gjorde jag det igen. Jag försöker vara så nära kanten som det bara går. Och nu... Ja, nu kommer alla om mig bara för det. Oh. Sweener! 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 Wow, det var nära Hampus. Ja. Det var väldigt nära. Han snek med där. Snekade? Ja, det gjorde han. Nu kan vi slippa förbi de här jävlarna. Soffan. Ja, ja. Här har vi Stenis. Ja. Knuffa ut han. Knuffa ut han? Vad tror du det här är? GTA? GTA. Oj, oj, vad hände vad där? Vad hände där? Gick han i mål? Det gjorde han inte. Det gjorde han inte. Varför får jag inte slippa någon nu då? Vänta nu, varför är han framför mig nu? What? Vad hände? Jag vet inte. Orimligt skulle jag säga. Ja. Undrar om han laggade? Nej, det brukar han inte. Han kanske hade boosten kvar. Ah. Jag brände ju min direkt. Det gjorde jag med faktiskt, kan jag säga. Det
Det är ingen nytta alls. Oh my god. Fan, fort din bil går! Nej, nu snurrar han mig. Nej, nu snurrar han dig. Ja. Kom, kom och slipa på mig. Kom och slipa på mig. Oh, what the fuck var det där? Vad trångt det var här nu helt plötsligt. Oh ja. Hinner fan inte. Det här gick han i målet. För fan var jag inte och kom in på pallplats där när folk körde in i mig i slutet. Era jävlar! Kör som idioter gör ni! Fan också. Vi ska kika på det. Ah! Fan lite osäker. Jag blev sexa blev jag. Fan vad ni körde in i mig! Ser du där redan? Ja, ja, man ser vad det står på hela skärmen där. Ja, det... Okej, okay, då missar nog jag då. Jag kollade inte. Jag vill se vad jag hamnar på för plats. Fyra, ja, det var trevligt. Fan också! Det är ju jättetajt mellan folk dock. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras nästa gång! Hej då! Hej då!